Tjaba, det är så här mitt i natten. Men jag vill bara tacka för 100 prenumeranter i natt. Tack som fan. Nu är inte Nico med här, men vad fan. Jag och Nico kommer göra en tackvideo till alla prenumeranter på tisdag. Och fortsätt dela våra filmer. Vi är evigt tacksam. Ha en bra natt.